hur vi lär oss och varför vi lär oss. Så det är ju också för att behovet av vad vi behöver lära oss förändras. Så att det förändras inte per se för att vi tycker att det är kul att det förändras eller så utan det finns ju alltid ett behov. Så det är behovsstyrt. Och ofta är det ju ekonomi eller samhällsrörelser som är där. Liksom. Men om jag försöker ta ett annat take på den bara för att, fatta, för att, för att, för att, för att tänka för jag tänkte på när du sa är så att ja, men de där hoppen, ja visst är det hopp liksom ibland. Men de sker ju oftast för att man inte har förändrats i den takten som man borde ha gjort.